Du är nybakat landtråd, riktigt ny regeringschef. Hur känns det då? Jo, det känns ganska bra. Vi har kommit igång riktigt bra den här första veckan. Vi har ju jobbat nu en vecka och vi har fått många stora frågor redan på bordet och fått dem att rulla igång. Så det känns riktigt roligt. Du är den första socialdemokratiska regeringschefen någonsin på Åland, och det är ju ovanligt om man tittar ut i världen, för sossarna sitter från och till i regeringsställning och innehar premiärministerposter och så vidare i nästan hela världen. Varför är det så då? Varför har det tagit så lång tid? Ja, för det första får vi väl säga att det är trevligt att det är så just nu, att Socialdemokraterna har lantrådsposten. Vi har ju också social- och miljöminister och vi har ett samarbete nu då med tre borgerliga partier. Jag tycker om man tittar på Norden så är det trevligt det här när socialdemokratin växlar. Nu är det ju socialdemokratiskt styre i Norge. Det är också det Socialdemokraterna är med i Finland, och det hoppas jag att ska kunna vara bra för vårt samarbete till riket. Även Samlingspartiet är ju med i Finland och vi har moderater här på Åland. Så är det. Om man tittar på själva valet då, tänker på Camilla Gunell, hur många röster fick du? Jag fick 841 röster. Det är en fruktansvärd massa röster det. Ja, det var otroligt hedrande att få så många personliga röster och förstås är jag mycket glad för det. Och förstås att det gick så bra för partiet också. Det är väl därför vi sitter här nu. Viveka Eriksson, som var din företrädare som lantråd och partiledare för Liberalerna, hon fick långt över 700 röster i förra valet. Har det blivit så att man proteströstar på oppositionsledaren i större mening än förut? Finns det någon sån teori, tror du? Det vågar jag inte säga. Det har ju blivit, det är egentligen ända sedan valet 2003 som det har blivit de där att en eller två har fått väldigt, väldigt mycket röst, en röstkoncentration. Så har vi sett en sån utveckling kan man väl säga de sista tre valen. Men vad det beror på, det måste man nog undersöka djupare i så fall med någon riktig utredning. Ja, nu kommer frågan som förmodligen hela Ålands befolkning ställer sig just nu. Hur i hela friden ska en socialdemokrat och relativt ung kvinna då kunna hålla ihop en regering med som spretar från Frille Karlström till konservativa moderater till ett landsbygdsparti? Hur ska ni få det här att funka då? Hur ska du få det att funka? Ja, vi kan väl säga att det har börjat väldigt bra egentligen genom att vi har suttit tillsammans redan i flera veckor och jobbat med ett gemensamt handlingsprogram. Det arbetet, det är ju alltid lite svårt att komma igång, men efter att vi kom igång och jag har hållit i förhandlingarna som regeringssonderare så har det löpt på mycket bra. Och jag tror att vi har klarat av att lyssna till varandra, att respektera varandras åsikter och komma fram till en färdriktning som vi nu är eniga om att vi ska köra i. Så att nu är det liksom regeringsprogrammet som gäller och det är vi alla nu då lojala med och jobbar i enlighet med. En annan fråga som stötts och blötts mycket, det är det här med fri tandvård och allmän tandvård ska jag säga, som sossarna lovade i valkampanjen och som många tror att nu kommer ni svika det här löftet. Vad är det som gäller med tandvården framöver nu? Ja, så allmän tandvård är ett mål för oss och det kommer vi att ihärdigt fortsätta att jobba för. Sen det som vi också sa i valkampanjen och som är viktigt att betona, det är ju att vi måste bestämma vilka nivåer ska ges inom den allmänna tandvården och vad ska det kosta. Så att det måste vi börja med att titta på i regeringen. En annan fråga som många ställer sig, det här med externpolitiken eller utrikespolitiken, beroende lite på vart man vänder sig då. Det finns ju inom obundna och Centern ganska starka krafter för att fjärma sig från Finland. Hur ska ni få ihop det då? Jag ser inte att det finns några splittringar vad gäller den saken, utan som vi vet, vi har många viktiga frågor att ta upp med Helsingfors.
Och de diskussionerna inleder vi så fort som möjligt, som berör både statsministern och finansministern och förstås hela den finska regeringen. Som handlar om svenska språket, det handlar om avräkningsgrunden, vi har frågan om vindkraftstöden. Så att den här regeringen är väldigt sakorienterad och det kommer vi att vara både gentemot Finland, men vi kommer också att utveckla kontakterna till Sverige. Den förra regeringen som bestod av liberaler och center hade lite problem ibland med de här frifräsarna som till exempel Anders Englund då, som har öppet deklarerat att han jobbar för sina väljare i skärgården och inte för något parti. Hur ska du hantera honom och alla andra solåkare som vill att vi ska tillhöra Sveriges tidszon och så vidare och så vidare? Blir det problem med de här opportunisterna inom de här fyra partierna? Det tror jag, det får vi väl se under resans gång om det finns personer som vill profilera sig själva. Men vi har kommit överens om i regeringsblocket att det är liksom sakfrågorna som gäller. Vi kommer överens före och sen ska det hålla i lagtinget. Det är ju det som är det parlamentariska arbetet och så kommer vi att försöka verka. Men det går ju inte att... Det är ju så att ett regeringssamarbete bygger på förtroende mellan parterna och i det här fallet då fyra partier. Och vi är fyra partier, vi har ett starkt mandat i lagtinget med 21 mandat bakom regeringen. Så är den här regeringen enig så är den också mycket, mycket stark. Om man kommer överens till exempel med Centern och sen lagtingsgruppen vill någonting annat, hur tacklar du det som regeringsledare? Vi har funderat ganska mycket på det där internt och jag tror vi har ganska bra strukturer nu och överenskommelser. Så att nu håller det vi har kommit överens om så blir det nog, så ser jag ganska optimistiskt på den situationen. Om man skrapar lite på ytan på en ålänning så kommer klorna fram, var det någon som sa, att vi gärna är lite stora på oss. Tror du att det kan vara problem i samarbetet med Finland? Ser du några sådana problem? Jag tror nog att gentemot Finland så är ju nog inte det som är problemet. Det är väl snarare att det är David och Goliat och Åland får hela tiden höja rösten och försvara sina intressen. Och det kommer vi ju givetvis att göra. Men det måste ske i förstås i en respektfull dialog med den andra parten. Det bygger på överenskommelser och att man hittar vägar framåt. Och där båda parter måste vara öppna och konstruktiva. Så att det är väl den här regeringens uppgift att ha och föra en konstruktiv dialog med riksmyndigheter. Men också vara tydliga med våra egna målsättningar. Det här regeringsprogrammet pratade om tidigare och det höll ni på att jobba med under en ganska lång tid. Det är ett viktigt dokument, speciellt när det är en koalitionsregering. Så här, va? Det är klart att det är för alla regeringar ett viktigt dokument. Och det är ju där man gör upp om saker och hur man ska komma vidare. Sen måste ju saker förstås lösas på resans gång och saker kanske inträffar som man inte kan förutspå i det ögonblick som man skriver ett regeringsprogram. Till exempel har vi ju nu en pågående oro inom Europa vad gäller utvecklingen av euro och eurosamarbetet. Så det får ju också konsekvenser för Åland beroende på vad som sker. Så att man måste, regeringsprogrammet är riktningen, men händer det saker så är man ju också tvungen att beakta det helt enkelt. Det är Roger Nordlund som finansminister och du som landråd som är ytterst ansvariga för Ålands ekonomi i 4 år. Och det är ingen lätt omvärldssituation vi är i just nu. Nu pratar man i tidningarna idag, den här dagen när vi gör intervjun, om euron spricker och när den spricker och sådär. Är din bedömning att man är överdrivet negativ? Liksom? Är det så farligt som man vill utmåla det här hotet från övriga Europa?
Man ska ta det på allvar på alla sätt, men man ska komma ihåg att just nu sitter alla Europas finansministrar och regeringschefer och försöker hitta en lösning. Ingen vill att euron kollapsar, ingen vinner på det, utan det handlar ju om att försöka rädda det här samarbetet så långt det går. Så att vi får bara hoppas att det lyckas, och är det så att det inte lyckas, då måste man ju fundera på vad det får för konsekvenser och vad det får för konsekvenser för Åland. Men annars så tror jag att Åland är inte i en situation som Grekland, Italien och många länder som för 40 år sedan var diktaturer och har enorma strukturella problem och har inte gjort reformer som har varit nödvändiga under många, många år. Så att man kan inte jämföra Åland med Grekland, utan Åland har en mycket stark ekonomi och vi har en god situation. Som jag ser det så kommer vi att behöva göra vissa inbesparingar, men vi har alla chanser att klara oss bra här på Åland. Jag läste just en undersökning också om mest korrupta länderna i världen. Och det minst korrumperade landet i världen var Nya Zeeland. Sen kom Danmark och Finland på delad andra plats och Sverige på fjärde plats. Det är ju fantastiskt egentligen att vi har lyckats komma så långt med vårt öppna samhälle. Ja, det är ju så att jämlika samhällen så har mindre korruption, mindre kriminalitet och den nordiska modellen är ett föredöme på alla sätt. Också visar den sig stå stark när det är ekonomiskt svåra tider. Så att det gäller väl att hålla fast i den nordiska modellen och de ideal som har byggt det, eftersom den är konkurrenskraftig. Och den nordiska modellen är egentligen i mångt och mycket en socialdemokratisk modell. Det är en modell som i dagsläget omfattas, skulle jag säga, av samtliga partier i de nordiska länderna. Och det som är intressant med varför man har kunnat skapa en sån här modell i Norden, det är för att vi litar på varandra. Och det där har man mätt och undersökt. Så att den nordiska modellen går inte att exportera till vilka länder som helst, för att det bygger på att människor tror och har förtroende för varandra. Så det där är ett kulturellt särdrag som vi har i Norden och som egentligen är en fantastisk sak. Och du känner att ni litar på varandra, de här 7 personerna i nya landskapsregeringen också? Alltså, politik är en konstart och det gäller att hela tiden vara kreativ och tänka i nya banor. Men det handlar också väldigt mycket om relationer och förtroende. Den som tror att det handlar om matematik eller vetenskap eller några andra regler så har fel. Utan det här är en mänsklig verksamhet som bygger på att man kan ha förtroende för varandra. Det är som ett äktenskap. Och det man lovar och går in för i det ögonblicket man sluter samman, det är också det man ska utgå ifrån. Och blir det problem och bråk på vägen så är det till det här ögonblicket man ska gå tillbaka och söka näring och styrka för att ta sig vidare. Så att den andan hoppas jag att ska prägla det här samarbetet. Så regeringsprogrammet är som ett stort äktenskapslöfte då? Ja, så kan man se det. Ålands socialdemokrater gjorde en fantastisk valrörelse. På många sätt och vis. Det var roligt och det var glatt. Och jag gick sista dagen på lördagen så gick jag längs Torggatan. Och då var det afrikansk musik och dans på torget och massor med människor. Och så stod de andra partierna lite längre bort på Torggatan vid Sitkovs och bjöd varandra på korv i princip. Är det en rätt tolkning av valrörelsen? Ja, jag gick inte själv på Torggatan den dagen, utan jag var där vid den här afrikanska dansen och där kan vi bara säga att där var det ju en väldigt fin stämning och jag tycker att det är ju också någonting som man ska ta in i dagsläget, att Åland är ett mångkulturellt samhälle med många, många människor från många länder och det är ju en fantastisk resurs och möjlighet som vi ska ta vara på. Så att jag hoppas att den stämningen som var där, som jag upplevde att också var väldigt befriande och kreativ, att den är någonting som det mångkulturella Åland ska bli också framöver. Så det blir afrikansk dans här i regeringsrummet? Ja, om vi behöver röra på oss så kanske det. Ville alla i styrelsen för Socialdemokraterna att du skulle anta utmaningen och bli lantråd?
Jo, absolut. Alltså, som jag upplever det så, om man har gjort ett bra val som vi gjorde och vad heter det, så är ju målet att gå in i ett regeringssamarbete. Det är ju här man kan få någonting gjort. Så att, och att vi lanserar ju också mig på slutet av kampanjen som nytt landtråd och det är bara väldigt fantastiskt att det blev på det sättet. Är det inte 4 år för tidigt då? I den andra TV-kanalen i somras så sa du till Dahlin att det här valet skulle gå bra, men det var först i nästa val, 2015, som du hade ambitioner på att kunna bli lantråd. Ja, alltså jag såg väl att det fanns en möjlighet till det. Det kändes som att valvindarna var så goda att det fanns. Vi gjorde bedömningen att det är värt att lansera också ett tredje alternativ som lantrådskandidat vid sidan av då Viveca Eriksson och Harry Jansson. Så det gjorde vi och det föll ju ut bra. Men samtidigt det där med att man måste bygga ett parti från val till val och det som är ju viktigt att efter ett regeringsmedverkan att man fortfarande kan hålla partiet på en hög nivå och att vi också nästa val kan göra ett bra val och kanske växa ytterligare. Det är ju det som är målet. Det måste ske stegvis. Om vi ska bli lite privata då, du har familj och barn. Jo, jag har en familj. Jag är 41 år och en människa mitt i livet kan man ju säga. Jag har tre barn och en make. Så vi bor här i Mariehamn och har gjort det sedan 98. Jag hade ju tänkt och vi hade ju bestämt att vi skulle vara hemma hos dig, men sen ändrade du det. Är det så att det är viktigt att skilja lite på privat och offentligt när man är på den här nivån, att inte utsätta familjen för mycket. Det är viktigt, jo. Och på intervjuer och sånt som handlar om mitt jobb så tycker jag att de ska göras här där det är mitt arbete. Hur ser en vanlig arbetsdag ut för ett lantråd då, tänkte jag fråga, men det kanske inte du vet ännu. Vad sa du? En vanlig arbetsdag för ett lantråd, vet du hur den ser ut? Ja, vissa rutiner finns det ju här i förvaltningen och de fortsätter vi ju att använda eftersom goda rutiner ska man inte slopa om inte det finns en god anledning till det. Utan vi har dagar när vi har överläggningstider, regeringen träffas här och samråder om olika frågor. Så det har vi på tisdagar, då har vi också enskilda föredragningar när ministrarna tar emot då tjänstemännen för att fatta beslut på enskild föredragning. Sen är torsdagar plenidagen när vi träffas här och tar beslut i plenum och det är också överläggningar. Sen måndagar och onsdagar så är lagtinget här och det är lagtingsplenum så då deltar vi i mån av möjlighet också där. Så att den här arbetstiden när man har fritid så att säga att hålla möten och träffa människor, den är inte jättestor utan man måste vara ganska hård i sina prioriteringar. Och fritiden då? Det blir några tuffa år för dig med mycket arbete. Klarar man av det då? Kommer din man Mikael och klara av och stötta upp och kommer du klara av att hinna träffa barnen så mycket du vill, tror du? Jag har jobbat så hårt i så många år så att det bara fortsätter. Jag brukar säga att jag återkommer om 5 eller 6 år, men i det här fallet får vi säga 4 år. Så får vi se om du är redo att ta dig an en ny 4-årsperiod. Lycka till privat och lycka till i jobbet. Tack så mycket.